KPI-inflationen för augusti blev 3,3% enligt snabb-KPI som släpptes nu på morgonen. Och siffran är då upp från 3% i juli. Samtidigt så kom kärninflationen in på 2,9%. Var detta i linje med era förväntningar? Det var lite högre än vad vi trodde på KPIF, men samtidigt så var kärninflationen helt i linje med vad vi hade i våra prognoser. Fanns det något i dagens siffror som överraskade? Vi får ju tyvärr inga detaljer i de här siffrorna, så det är ju svårt att säga exakt då vad som ligger under det här. Men med den här dynamiken som vi ser så kan man ändå förvänta sig att det kanske handlar om att det har blivit högre energipriser. Det förklarar förmodligen då den här revidering eller den här överraskningen på uppsidan när det gäller just KPIF. Så att kärninflationen ser ut att vara helt som vi hade väntat oss. Så får vi se vad som faktiskt ligger liksom underliggande det här. Och vilka underliggande faktorer ser ni som mest betydande för svensk ekonomi just nu? Det är framförallt konsumtionen som behöver ta fart i Sverige. Tillväxten är fortfarande låg och även om vi har fått lite bättre statistik här på sista tiden så tycker jag ändå att man ska komma ihåg att nivåmässigt så är vi fortfarande i ett läge där det är svagt och det tar liksom, vi får inte se den där accelerationen som vi ändå har förväntat oss att vi ska börja se. Så att framförallt så handlar det om hushållen och konsumtionen här tror jag. Och inflationen den har ju stigit 3 månader i rad samtidigt som hushållens konsumtion som sagt fortsatt går trögt. Vad krävs för att vända trenden och få fart på konsumenten? Jag tror det handlar mycket om just det här med optimismen hos hushållen som ju tyvärr nu är väldigt frånvarande. Nu har det blivit lite bättre men vi är fortfarande om man tittar på konsumentförtroende så är vi fortfarande på nivåer som ändå signalerar egentligen kris i den svenska ekonomin. Och samtidigt så får ju hushållen en hel del mer pengar i plånboken. Det sker mycket satsningar både inom finanspolitiken och penningpolitiken med ränteläget har ju ändå gjort att det är lite lägre kostnader för hushållen. Så jag tror att det vi behöver se är egentligen att vi får igång det här förtroendet igen. Och då tror jag att det blir viktigt med den här typen av politik att man faktiskt kan hjälpa hushållen att känna lite mer optimism framöver så att man inte bara sparar sina ökade inkomster. Och hur pass avgörande ser du att dagens inflationssiffror är inför Riksbankens kommande septembermöte? Och hur ser er prognos ut även för resten av året? Jag tror att det är väldigt viktigt det här att vi fick den här siffran som ändå stödjer den här idén som både vi och Riksbanken har om att uppgången i inflationen var temporär, den som vi såg här under sommaren. Nu får vi ändå en bekräftelse kanske att ta i, men att ändå ett stöd för den där prognosen att det här kommer att röra sig tillbaka till målet efter ett tag, även om det var lite högre nu. Och då finns det utrymme för Riksbanken att faktiskt sänka räntan och hjälpa till att få de där hushållen att kanske bli lite mer optimistiska i alla fall. Och sen en sista fråga Amanda, hur är din syn på kronan här? Ja, jag tror ju att kronan kan fortsätta att stärkas. Ibland så känns det som att vi alltid säger precis just så. Men jag tycker ändå att det finns goda förutsättningar med tanke på den här återhämtningen som vi ändå tror kommer att komma. Vi tror att svenska ekonomin kommer att växa snabbare under 2026 och 2027 än vad Euroområdet gör. Och då tror jag att samtidigt då som dollarn fortsätter att försvagas så kommer kronan att kunna fortsätta stärkas även då mot euron. Tack!